att köra bil i London, ja, då gäller det att titta rakt fram naturligtvis. De beskriver det som, de som har varit här och de som kan och försöker, att det är minsann ingenting för nybörjaren. Men jag måste säga att jag tycker om det. Det är en slags utmaning. Oj, där kommer någon som ska gå över, men hon får vänta lite. Det är en slags utmaning, inte minst då genom att det är den svenska bilen som är här i den engelska huvudstaden. Det vill säga att man sitter på fel sida, och det är ganska många som tycker det är lite konstigt när de ser vad det är som kommer farande här. På väg i söndagstrafik, så det är lite blöjigt. Det är ganska enkelt, speciellt nu då när det är rödljus. På väg mot gräsrötterna den här gången. Samtidigt som de engelska storklubbarna håller på att göra miljardaffärer, så är det mot en cupmatch, en kvalmatch till FA-cupen, som vi är på väg till. Och som ni också är på väg till. Nu ska vi byta fil här också. Inga konstigheter. Och det är helt enkelt en match mellan ett division 9-lag och division 7. Erith Town mot Horsham Football Club. Vad sägs om det? Välkomna att följa med på resan. Om GPS-tanten och vi alla är överens. Du är inte orolig, va, Lotta? Inte ett dugg. Ja, vi kommer nog fram. Alltså, som ni fattar, vi är i Londons utkanter och ska titta på fotboll, det här veckomagasinet. Fotboll i Londons utkanter. Ja, det finns faktiskt en bok släppt precis nu, den här helgen. Are you here for the game? Och det är tre svenskar som har gjort den här när det gäller fotboll i Londons utkanter. Johan Åberg, Erik Westin och Peter Johansson. Och det är inte bara så att vi behöver prata om boken, så här, utan vi kan prata med dem som har gjort den också. Eftersom de sitter här på en parkbänk på Mariatorget i Stockholm, om vi nu är med på en sån snabb utflykt. Vad är det ni har gjort? Alltså, det är en bok om den riktiga fotbollskulturen i England. En kärleksförklaring till den traditionella engelska fotbollskulturen. Varför behövs det? Ja, alltså, vi vill sprida kärleken till flera. Att fler ska upptäcka det. Vad som finns bortom Premier League. För Premier League är också kul. Ja. Vi går alla på Premier League när det passar. Men vi har upptäckt att vi tycker att det är ännu lite roligare att titta lite längre ner i divisionerna. Det var Johan som talade där. Så finns ju då både Erik och Peter. Vi har satt dem i ordning ungefär som det står här på boken, för att det ska bli lätt både för mig och för er att hålla ordning på det här. Erik, du sitter bara och myser. Ja, det kan man väl få göra. Ja. Vad känner du när ni har fått ut alla de här resorna i tryck? Jo, det känns jättebra. Vi har hållit på i 3 år ungefär. Så att äntligen är det klart. Och vi är jättenöjda. Mm. Dina tankar om varför det spelar en roll då, den här tidskriften? Det kanske för att den visar allt det som Premier League inte är. Att det inte är miljonindustri, att det inte kostar 1000 spänn att gå på en match, utan att det är lite mer jordnära och sådär. Vi tycker det är precis som att vi hellre ser på ett rockband på en rockklubb istället för Globen, så kanske vi hellre går på fotboll på en lite mindre arena, för att det är lite mysigare. Mm. Sen kan man gå på Premier League ibland också. Det är inte så dumt det heller. Peter, du nickar och tycker till och har egna tankar kring det här. Jag håller med. Jag antar det. Nej, men det är ju det. Jag tröttnade en gång runt millennieskiftet och gå på Premier League-matcher. Jag tyckte att det var för dyrt och det var för mycket liksom miljonrundning på pengar. Och då började jag söka mig ner, och då började vi faktiskt med Brentford då, som också blev provkapitlet för boken. Griffin Park, med en pub i varje hörn, va? Ja, är det inte det? Ja, en är stängd nu, så nu är det bara 3 kvar. Då. Okay. Men det, där personifierar väl kanske hela engelska fotbollskulturen, den arenan och omgivningen där runt omkring. Vad var det du saknade? Var det massa på Premier League då? Så att du, ja, men du sa att du tröttnade. Jag menar, säg det till någon som sitter där hemma och längtar efter att gå på en. Ja. Förlåt. Nej, men det blev väl kanske 1-2 resor om året. Och då försökte man ju klämma i en Premier League-match då, eller en match överhuvudtaget. Och sen så jag började ledsna på det helt enkelt. Och det var då vi började söka oss neråt liksom. Tittade egentligen bara upp så här, vilka lag finns det i London förutom Premier League-lagen? Går en tunnelbana dit? Hur ser det ut? Och så åkte vi ut och köpte biljetter liksom. Mm. Och så enkelt är det på många av de klubbarna. Vad var det ni hittade där då som ni kände lite grann saknas i det översta skiktet? Det är väl det här lite lokala, att dels mycket lokala människor. Det kostar 100 lapp och man kan köpa biljett i luckan och bara gå in. Man slipper köpa biljett 3 månader innan för 1000 spänn. Så. Sen det som jag har märkt, en återkommande grej, att vi har träffat väldigt många som
har slutat gå, alltså engelsmän som kanske håller på Arsenal eller Tottenham, som har börjat följa mindre lag för att det är mycket roligare och mer som de tycker att fotboll ska vara. Inte minst i det här avsnittet där ni då får följa med till, det ska man ju säga, verkligen är utkanterna till den här FA Cup kvalmatchen mellan Erith Town och Horsham. Vi kan strax prata vidare om boken. Jo då, vänstertrafiken gick alldeles utmärkt och vi kom fram till någonting som heter Cray Valley. Ett vändkors, en match, en stor kuppdröm. 8 pund för entrén faktiskt. En hundralapp lite drygt alltså. Match mellan division 9 och division 7. Och det är ju så att vinner man alla matcher härifrån och framåt, ja då är det ju Wembley och stora pokalen och världens äldsta turnering och sådär. Så att någonstans är det så att här innanför så är det så att en kuppdröm antingen tar fart eller tar slut såklart. Det är till och med kö. That's the wrong money. That's yourself and your wife, 13. Okay. Program 14. You want a program? Yeah, a program as well, 14, yeah. So I'll give you 6 pounds. That's nice. Have a program as well. Is it for today, special for today? Yeah, that's the cover we use all the time. Okay, and That is our normal program. That's nice. Yeah. But I'll let you through. Kolla, program. Wife got a pushchair. Yeah, the other side. All right. Thanks. Nice to be here. Can you let that lady with her pushchair? Någonstans där inne så är det laddning som inför vilken stor match som helst. A huge game for both sides really. To make progress in the FA Cup is a dream for everybody. For clubs this size, who are really 5 levels outside the Football League, our dream is probably to get to the second or third qualifying round. We've never been beyond that. Obviously there are great financial rewards for getting to that stage. We won £1,500 for the last round. Today the prize money is £1,900. And for a club this size, that's a huge amount of money. It's a drop in the ocean for Premier League sides, but for us it's a lot of money and it's a big day for us. What's important for you when you're hopping on ground? Just a ground that I haven't been to before, that's all. It doesn't really matter what's there, it's I try and go somewhere I haven't been. Why that interest? Because it's nice to go somewhere, it's nice to go different places. There's so many football grounds in the UK. There are thousands of grounds, and I've only touched the surface. There's loads. I've done about 300, but there's a lot more to do. Oh, good, plenty left. Oh yeah, yeah. A lot of beers as well. Yeah. In front of you. So how many will we be? Well, at the moment. £8 a barrel. Do you want a program? That's £9 or whatever. Thank you. There you go, mate. Cheers. Thank you. At the moment, around is about 50 odd officially here, but we'd probably get about 60, I would think. You know, we were hoping for more, but too many things happen on a Sunday, you know. So okay. Unfortunately. Thanks. Anyway, cheers. Are you nervous? A little bit. I think you're always keyed up before the game, whether you're playing or whether you're like me, because there are always jobs to do when you get here. It's always nice when kickoff comes, because there's a lot that goes into arranging a game at this level, in terms of filling in forms,
making sure the match officials are informed of where they've got to be and what time. There are plenty of jobs to do, believe me, before kickoff. So when kickoff comes, that's the time to enjoy it. We play an important role, I believe, in that we can bring young players through. We give an opportunity to young lads who are teenagers. Like you say, it's not all about money at this level. It is about getting a chance to play in men's football, progress yourself, maybe get spotted by a club further up and moving on. And hopefully for those young players, fulfilling their dreams. There's nothing we would love more than to see one of our boys one day progress to a football league club. Do you have someone who's maybe ready for the next level or the highest level at any day? I believe we have a couple. I don't want to give too much away. But we have a young midfield lad called Max Williams, who we believe has got great potential to move to a higher level than this. He's only young, he's still learning the game. But he's got a good grounding. He's got a dad who's very sensible in what he wants for his lad. He wants him to come here, spend a season here and really learn the game. And then hopefully be ready to move to a higher level. But Max is only an 18-year-old lad. He's got plenty of time to move on, and we would be delighted for him if he did that. You're responsible for the team sheet. What number? Which number does he have? Max wears number 8. Okay. So, yeah, you can't miss him. He's got a mop of blonde hair, so you can't miss Max. And the role and the part for Erith Town here in this society? I think as well as bringing through players, hopefully we can attract sort of young people who want to come and watch the game at this level. It's an affordable level of football for people to come and watch. Hopefully people will come along at a young age and they will get the bug and want to come to football, get involved. A club at this level can never have too many people volunteering, and it's hard to find them, but we're very welcoming, and we would love sort of young people to get involved. Maybe if they're not good enough to play, to get involved on the side of getting involved on match days and helping us and things like that. So I think that's the part that we have to play. Bokdags med Johan, Erik och Peter igen här. Du är huvudförfattare, Johan, eller? Ja, jo. Vi har haft uppdelningen att jag skriver... Du var noga med att säga det här förr. Ja, jag vet inte. Jag har skrivit det mesta, men Erik är ju formgivare, så han har gjort formen, och Peter har tagit de flesta av bilderna. Han är huvudfotograf. Ja, bra trio, eller hur? Komplettera varandra bra. En bra laguppställning skulle jag säga. Vem ska läsa den här och varför? Jag tycker alla som tycker om fotboll kan läsa den, men även faktiskt folk som inte gillar fotboll men som gillar England. För det här är inte bara en bok om fotboll, utan det här... Framförallt nästan skulle jag säga en bok om fotbollskulturen. Så matcherna är inte centrum, utan det är mer om upplevelsen och stämningen. Och, ja. Och jag kan känna det när vi reser runt och träffar folk på lägre nivå än de allra högsta. Och folk som även är runt omkring de stora klubbarna. Det finns fantastiskt mycket värme och vänlighet och som sitter i samhället. Med fotbollen som utgångspunkt. Du får gärna fylla på med de tankarna. Exakt, och det är lite det som jag tror kan vara en av de största skillnaderna mellan att gå på en Premier League-klubb och mellan att gå lite längre i divisionerna. Att man möter de här personerna på ett annat sätt. Det blir lite lättare att komma närmare de här människorna. Och överallt vi har varit har det verkligen varit så slående. Precis det du säger, att folk är så himla genuina och glada och trevliga och tillmötesgående och verkligen tar hand om en. Och får en att känna sig som man är en del av det där själv. Mm. Är det något speciellt med att ni kommer från Sverige, tror jag, känner ni att ni kommer utifrån? Är det perspektivet? Är det något speciellt med det? Ja, vi är ju turister. Ja. Det är inget, så är det ju liksom. Men det, alltså, vi verkar ju också att det är väldigt, de har ju besök av väldigt många olika nationaliteter där. Så att det verkar som att det börjar bli fler och fler som letar sig ner i divisionerna liksom runt om i världen. Som reser dit och kollar. Vilka delar är du mest nöjd med? Vilken inriktning av boken så där, som du har försökt sätta din prägel på? Formen såklart! Ja. Nej, men jag tycker, dels tycker jag, det är liksom uppdelat i några delar. Dels är det reportage. Sen har vi också små tipsdelar med kartor och information om pubbar i närheten av arenorna och så där, som är väldigt... Ja, tror jag kan vara funktionella. Vi besökte ju naturligtvis alla pubbar som är med i boken. Då, så. Ja, jo. Ja, annars blir den ju inte trovärdig. Nej, men det är ju precis som Erik säger. Det är ju en kombination av reportagebok och guidebok. Så du kan ju använda boken som åka över och så använda den av tips hur du tar dig dit och vilka pubbar som är bra att besöka och sådär.
Är ni tre bakåtsträvare som bara tyckte att det var bättre förr? Ja, det är inte omöjligt. Ja, det står vi för. Ja, alltså det känns kanske lite tråkigt, men vi har nog det draget alla tre, att vara lite nostalgiker. Ja, men det är något romantiskt över det här liksom. Så man längtar tillbaka till någonting som man själv inte har varit med om eller något sånt där konstigt. Tror Vilket jag. Är det? Jag vet inte. Vi trodde att vi skulle komma på det när vi gjorde boken, men det gjorde vi inte. Nej, men det finns ju också en värme och närhet i de här klubbarna. Du kommer nära spelarna på ett annat sätt än vad du gör i Premier League idag. Du kommer nära människorna på ett annat sätt. Jag menar, till exempel på Kings Meadow, där AFC Wimbledon och Kingstonian spelar, där står du ju 2 meter från sidlinjen. Du hör ju skitsnacket mellan spelarna. Det finns ju en episod i boken där liksom i Morecambes vänster mittfältare. Kevin Ellison i Morecambe. Misstänkt lik Henrik Rydström för övrigt. Kevin Ellison? Ja. Okej. Okay. Ja. I spelstil eller? I... Nej, till utseendet. Han ägnade skitsnacket. Ja. Han ägnade hela andra halvlek åt att hålla lådan med publiken lika mycket som han spelade matchen. De finns överallt om det. De finns överallt. Han avslutade när han varit utbytt med att skrika "See you next year!" Ja, den där närheten som du inte riktigt får på annat håll kanske, Erik? Eller? Jo, det kan man ju få om man går på Sirius i Uppsala. Vilket är din hemma. Ja, nu fick han in det också. Och då ska jag kontra, eftersom jag då vet om att du följer Sirius på nära håll. Det byggs ny arena snart i Uppsala. Kommer du sluta gå då, eller? Nej, det kommer jag inte göra. Absolut inte. Ja, men det är det lite grann inne på. Är det verkligen bara till ondo en utveckling och att flytta till ny arena och ekonomisk utveckling? Förstår ni vilket spår jag menar? Nej, jag tror inte att alla de här klubbarna som jag besökt har ju det målet. Det är ju deras långsiktiga mål att växa och få en ny arena. Det finns nästan ingen som jag tror planerar att vara kvar på sin arena. Så att, och det, liksom, det förstår jag. Det tycker jag, det vore ju jättekonstigt om de inte hade det. Så att... Men är det fult i era ögon? Nej, absolut inte. Alltså, fotboll går ut på att vinna, och skaffar man sig bättre förutsättningar för att vinna på en ny arena så förstår jag det. Sen kan det ju svida lite grann i Tipsextra hjärtat när de här arenorna som Underhill till exempel, som inte finns kvar längre, som Barnet spelade på. Barnet, den lutade va? Eller? Ja, den lutade. Kicking downhill second half var ett begrepp på den arenan. Ja, det är som Kviberg 22 och sånt under Gotia. Det är också en sån där som måste passeras. Ska man inte ha upp för i andra halvlek. Nej, men de flesta fansen vi pratar med vill ju ha liksom bättre faciliteter. Liksom. Hamburgaren är rätt kassa på Kings Meadow, och toaletterna på Brisbane Road är rätt usla. Liksom. Så visst finns det en önskan, men många vill ju ändå ha kvar det här äkta på något sätt. Det fanns ett fanzine som heter Leighton Orienteer, för Leighton Orient då, där den dåvarande redaktören sa att liksom, han är fullt nöjd med liksom, att åka på de här matcherna, träffa kompisarna, ta ett par relays. Och så ibland vinna några matcher och torska med 4-1 mot Derby. Alltså det var hela hans utgångspunkt för sin fotbollskultur. Liksom. Så det är ju lite ambivalent det där. Liksom. Vad man vill hamna med sin klubb någonstans. Ni ska ju bara veta att ni är ganska högt upp i seriesystemet jämfört med det vi är ute på i det här fredagsmagasinet. Vi måste ju se hur det går för Earth Town mot Horsham. De där fysiska motståndarna där i det där FA Cup-kvalet. Att Wenström fortsätter alldeles strax. Först ett kort meddelande från vår sponsor. Oavsett färg och oavsett stad, oavsett lag och oavsett sport. Nu söker vi just efter er, fans och eldsjälar. Ni som står längst fram i ledet eller ensam på bortaklacken. Spindlarna i nätet, hjältarna. Nominera årets fan och årets föreningshjälte på Unibets Facebook-sida. Det kan vara du själv eller någon du känner. I prispotten ligger 10 000 kronor till dig och 20 000 kronor till föreningen eller klubben i ditt hjärta. Ha det gott! Ja, lite tufft för vårt lag här. Horsham är fysiska och gjorde 1-0 efter en halvtimme här. Så Max Williams, 8, och de andra måste kliva upp ett snäpp. Det är ganska mycket så här gammaldags engelska, om man säger så. Mycket snack, otroligt mycket fysik, och domaren gör fel hela tiden. Och upp med bollen och in med bollen. Ja, ah, det funkar. Earth Town. Come on, come on! Come on, come on!
Ain't got to do that straight away. Got the ball back, we give you a bag in. That's a good border, but you have to do it here. Loads of space here now, they're doubling up on Brownie, lovely. Just ref, you ain't got to pull him in. What do you do with the money if you reach them? Do you say it's important to get them? It is important. It costs an awful lot of money to run a club like this, and without the money of Albert Putnam, who's our owner, it would be very difficult to maintain the club. £1,900, like we say, is a lot of money, but you consider the last round at Chelsea, it cost us £600 just to get to the game. And had we lost, that would have been money that was straight out of the window. Fortunately, we won, so we covered the cost of that. But there are no great monetary rewards as a club in the Southern Counties East League. So obviously that money will then just be spent on players' expenses and the many other expenses that you have at this level, like footballs and kit and equipment. So there's always somewhere that you can spend that money. And this must be a way to be a part of all the money in the English top football as well for you. Yes, I mean the money at the top level doesn't really compare. It comes down. Yeah, well, we don't see an awful lot of it, to be completely honest with you. We would love to see more of it, but you know, Premier clubs have their own agendas, I'm sure. Some of it filters through. Like you say, for us, the big thing would maybe to have a player who was spotted by a club four or five levels up, who would perhaps be willing to spend some money on one of our players. All of our boys are non-contract at the minute, but we have had a contract player in the past that we sold for £3,000 at the time, and that was, you know, again, that all helped. We're a level six club and we come from Erith, and we ground share. This isn't our ground, so we ground share. Our ground, we've got a ground here at Stadium, which is down in actually in Erith itself. We come away from there a few years ago to play here because the facilities were a lot better, and we was pushing up the leagues then, and we just felt that this ground would push us on to the next level. But we've been here now for 3 years, and we have got our own ground, which is all done up now, ready to go back to if we need to go back to it. So we've come here for the last 3 years, and it's worked very well. Great value we share with, have been very good to us, and they do look after us. So it's a nice little move for us. What drives you? Winning. Winning. You know, we've only just come here. Like my son, it's me as a manager, my son as a joint manager as well. So it's father and son. So it's a little bit unique in itself, anyway. And we come here last year with 12 games to go. They were bottom of the league, and we saved them from relegation. So we've brought a complete new squad in today. 6 17-year-old boys playing there today, which is great for the club, great for the future, and hopefully we can turn these young men into fully grown men, which they need games. Today there was a little bit more experience in our second half, and I felt it showed. Erith Town, de pressar på här nu för ett reduceringsmål i slutskedet, men det kommer nog inte räcka. Det är tvåmålsledning, 4-2 för Horsham Football Club, som nu är bara någon minut och fyra matcher från huvudturneringen. En påminnelse om att det är en bra bit mellan toppen och botten av den engelska fotbollen, men att det finns en charm och att det här är grunden för att det ska funka för dem där uppe. How important is a club like Erith Town for the English football in general? Well, it is. It's the bread and butter, isn't it? Like you've seen today, probably 150, 200 people in here today. It's nice to get a little FA Cup run. Unfortunately, you know, we fancy ourselves to be in the next round against Burgess Town. But, you know, we survive on little cup runs with money coming in. We've got an FA Vars game next week away to Chichester, which is another £800, which all happens, all helps towards the, you know, the expenses and the running of a football club and how it works. So it's unanimous today. You know, we're very disappointed that we've kissed away £2,000 today, because it would have helped us enormously. You know, goes on to the budget, and you know, we can go and attract maybe some better players for more money. But you know, at the end of the day, we've put our faith in the kids this year, and I'm sure they will come through. Good luck. Thanks for talking. Thank you very much. Thank you. Let's start it. See you later. Cheers. We started well, but in the end, they're just too strong, too experienced for us, young team. So. Mate, we'll go again next Saturday. Try and win the club some money in the bars. You feel that pressure to get money to the club? No, it's just nice. Always nice to win money for the club, isn't it? But today wasn't our day. We'll just have to go again next week. Training a week,
see what happens next week. What do you dream of? Pardon? What do you dream of since Wembley's gone? Well, as high as possible in the league and cup runs. We've still got two more cups that we're in, so hopefully we can have a cup run in both of them. Okay. Yeah, so let's just see what happens. And what level do you think you can reach? Me? Well, obviously I'm aiming to reach the highest level possible, but one step at a time. Okay, but what's in your dreams? What's in my dreams? Yeah. Every boy's dream is to be a professional footballer, isn't it? Obviously it's not going to happen. Just got to keep trying, you know. Keep trying. Good luck. Thank you very much. Thanks a lot. Too bad, Paul. Second half, we weren't good enough, unfortunately. Ja, där lämnar Erith Town, alltså FA-cupen, för den här gången. Och vi, alla nyvunna vänner, där ute på Cray Valley i södra Londons utkanter. Och just fotboll där, till exempel, är något alldeles speciellt. Läs boken, gör utflykten och kom så nära den engelska fotbollen som det överhuvudtaget är möjligt. Nudda matchbollen i FA-cupen. Vad säger katten?